Så vårt hade nyss ett svinstort event, Big Bang och allting. Jag lyckades inte vara med på grund av kör och allting, men eventet hade lite coola saker och lite Lego, M&M och allt möjligt. Men nu är det dags för kapitel 5, ny map, nya vapen och kanske Lego-karaktärer i framtiden. Gillar ni nog för att spela Fortnite? Like videon i så fall. Och kolla vidare för att du, jag köper upp hela Battle Pass kan jag ju säga, så att ni inte missar det här. Kom igen nu, kom igen, kom igen. Jo, vinner, okej. Okay. Oh. Okej. Visst, visst. Det är så här racebil. Okej, okej. Här har vi det nya kapitlet här. Kapitel 5. Okej. Ännu mer, okej. Okay. Det är tåg. Antar det här är trailern för nya kapitlet. Jag har aldrig sett det innan. We have your banana. Inte bananen. Och det är sen alla nya vapen i det här kapitlet. Underground. Yo. Oh my god, vad coolt. Captured trap. Och kan man vara på ett... Okej, det där är faktiskt väldigt cool. Och modifikationer till sitt vapen. Oh my god, vad är det för så här rörelser och allting? No way. No way. Okej, det där var sick. Okej, jag har vi battle passet. Och alltså... Det är, vänta, jag måste kolla igenom det här nu. Ja. Lite cool. Han var lite cool så här rörelse med lite så här effekter bland hit och dit. En annan variant. Och sen har det här skinnet, vilket väldigt cool skin. I like it. Får en visst lite udda skin perhaps, men nej visst. Det här är en glider. Det är en gällande bil ju, men ja, okej. Okay. Vengeance Jones, den han är ganska swag alltså. Not gonna lie. Cool effekt. Det där är ganska så här slick skin. Och sen lite en mörk variant. Okej. Okay. Det är cool på dem minst om det, med någon lysande grejer runt halsen. Eller skulle liksom sitta med fingrarna sådär. Oh, what the... Helt diamant, okej. Okay. Och här har vi det. Peter Griffin, alltså. Det här, this is it, alltså. Coola skins, alltså. De är väldigt coola. En emote. Jag gör så här. Jag kommer vara väldigt... slöseri med mina pengar här. Okej, jag skulle aldrig rekommendera att faktiskt göra det här jag gör nu, men för content, ni måste likea videon och prenumerera, alltså det är viktigt. Så vi skaffar hela battle passet här och hela den. Ohoho, nu är ni... Okej, vi första grejerna. Och 125, okej. Okay, Och sen kan vi bara skaffa allt. Vänta, jag kan köpa allt förutom en. Jag kan upp i level 100. Okej, okay, sure. Där har vi det. Och sen så ska vi claima allt. Vi ska claima allt. Där har vi det. Hela battle passet. Och nu har vi allting. Allt vi kollar igenom nu. Så nu har vi allt här. Och nu, det här är endast för så jag kan bli Peter Griffin direkt. Wow. Let's go. Och den. Jag såg inte den, men Brian, visst. Och sen måste jag såklart ha den här Scratcher pickaxen. Och nu ska vi ta och faktiskt spela spelet här. Vi är redo för den nya mappen och tåg, whatever. Jag är nyfiken här nu. Oh my god, här är vi. Det här är konstigt. Vänta, okej. Okay. Jag är så konstigt bara. De har också gjort hela mappen helt ny. Och den är... Wait, vad är det för ikoner allting? Och där är okej. Okay. Ska vi gå på tåget för... Jag vet inte om vi vill åka till tåget för att... Alltså, den här mappen är sjuk. Vi kan väl åka till... Reckless Railways här. Och sen så kan vi catcha tåget sen om de åker förbi oss. Hoppas på... Alltså, jag vill inte bara vara först och dö. Det är det enda. Cool glider alltså. Jag har också ett guld längst ner i hörnet. Tydligen så kan jag bära runt guld. Jag är väldigt förvirrande över vad som finns i nya kapitlet där. Men vi ska försöka uncovera allt whack. Och försöka förstå oss på det här. Så här är någon tågstation. Vapen. Är det en shotgun? Autoshotgun, okej. Okay. Jag tycker den rör sig ganska konstigt, känner jag. En all around. Jag antar det är någon liten så här AR.
Det rör sig väldigt så här, snabbt och hastigt. Det är så här wacky. Okej, jag har inte fallit först att dö. Jag har fallit gjort någonting då. Vart är folk? Jag måste få min första kill. Och en subconvert. Okej, en bättre variant. Är tåget på väg? Jag, okej, tåg, jag kan höra tåget liksom. Det är en bit bort, men vi kan se ifall folk är på det. Okej, jag hör folk här borta någonstans. Där är någon. Du, kompsi, kompsi. Okej, första killen. Let's go. Och lite guld. Jag vet fortfarande inte vad det är till. Folk är här någonstans. Jag hör folk. Och tåget kommer åka rakt igenom det här stället ju. Oh my god, varför träffar jag inga skott? What the heck? Varför träffar jag inget? Är det tåget här nu? Jo, är det redan på? Jag vill inte riskera att hoppa på det, men åker rakt genom stationen här. Kommer det stanna? Det är ju Grand Station här. Hallå? Ah, okej, okay. De där kom från ingenstans. Okay, jag var inte först där, men jag fick en kill åtminstone. Nu vill jag landa på tåget och se hur det är. Nu kunde jag inte hoppa på det för jag som var så, det var fight överallt. Jag kollar på alla i andra som inte är Peter Griffin här, så vilken flex. Jag spänner absolut inte 800 spänn för att göra det här. Nej, nej. Okej, vart är tåget nu? Den där här nere. Okej, vi hade kunnat gå till Fencing Fields här. Och sen hade vi typ kunnat catch upp på tåget. Vad ska jag få några vapen först? Ola är typ en liten så här farmställe här utanför. Mysigt. Åh nej, NPC:erna börjar panga direkt. Okej, det är bra. De är borta. Men jag dödade inte jag dig. Oh my god. Jag är inte redo för det här. Jag är inte beredd för den här fighten. Ja, de skjuter på att skjuta. De suger på att skjuta i alla fall. Oh my god. Oh my god. Jag har inget mer ammo. Nej, men vadå? Vem? Det var en annan spelare som dödade mig. Alltså, jag blev ju attackerad av typ så här 7 NPC:er. Alltså, jag hade ingen chans. Det är så dumt skin, alltså. Så jag var i tåget nu, det är där. Men då går vi till Classic Courts. Det är säkert. Så också hittar vi nya områden här. Alltså det är en stor mapp. Och det är mycket här som är helt snö. Och det är en helt separat ö där borta liksom. Som är så här vattenkanaler igenom. Jag ser tåget där, det är tåget just nu. Okej, vi måste bara hämta upp några få vapen. Och sen bara sticker vi och försöker hoppa på tåget. Eller kan vi testa om man kan bli påkört. Det är for science. Kommer jag ens hinna landa där? Jag kommer typ hamna i utkanten av Classic Courts här. Åh nej, är det någon annan här? Jag är osäker. Okej, jag fick någon Flowberry. Okej, sure. Vapen, tack. Vi har någon annan som landar här. Okej, vi hämtar lite slurp. Vi ska också gå medan man dricker. Åh, oh, hon är här inne. Eller här uppe på taket. Och de hade lite guld. Okej, till tåget. Eller jag missade. Jag missade tåget. Kan jag springa in i gapte? Det var lite snabbare än vad jag trodde. Det kommer säkert stanna någonstans. Så då kan vi springa efter den. Det är en väldigt snygg värld. Kycklingar. Jag springer iväg. Åh, for science. Jag fick en köttbit. Och vänta, är det en sniper? Jag tar den. Oh my god, vad snyggt. Backflip. Ja, det är någon här. Och stormen. Just det. Hej då. Jag dog nästan av stormen. Vad är det för zon på kartan? What the heck är det? Okay, jag vågar inte fighta den här personen, jag kommer dö. Jag har för lite health. Men det är en sån här radio. Wait, what the heck? Vad är det för grej? Jag måste ha medkit. Oh my god, vad folk pangar. Jag vet inte mer än att skjuta dig. Det var någon precis här nedanför. Den där zonen kommer. Och en motorcykel. Okej, okay, nu kör vi. Aldrig kört en sån här innan. Den är lite förvirrande. Because access card. What the heck? Okej. Okay. Jag kan inte använda radiotornet. Men det är något radiotorn här. Är tåget fortfarande i mappen här? Ja, det är den.
Alltså jag kan ha en chans att gå till tåget fortfarande. Jag tror tåget är längre på den här biten av räls jag är på. Jag åker mot tåget just nu. Nu är det tåg. Här ligger också någon grej. Recover cash. Jag måste vara tydligen. Hoppas ingen pangar mig. Snälla, ingen. Jag tror såg folk panga där borta. Snälla, jag ser tåget komma där. Snälla, recovera cash innan tåget åker förbi. Jag vet inte om jag kommer hinna ta den här cashen tyvärr. Tåget tror jag är coolare än whatever det här är. Kom igen. Precis. Yes. Tåg, kör på mig. Okej, det var precis, men inget hände. Hackchest, sure. Jag vet inte vad det där gjorde. Eller nu är det till så jag måste vänta. Okej, jag fick lite vapen av den där i alla fall. Och jag är in mot zonen ju, stormen här. Okej, det är, nej. De hade bättre vapen, skyller vi på. Jep. Okej, vi testade för att vara på tåget. Okej, jag vill ge dig en chans på att vinna, men med allting så nytt och så här komplicerade saker. Typ, vad är det för radiotorn och vad är det för så här orangea cirklar som var på mappen? Alltså, jag författar ju ingenting. Så jag vet inte riktigt liksom om jag har en chans att vinna. Jag är inte bra nog. Men jag ser en båt här också, så vi kan nog sticka och utforska den där båten. Först ska vi gå till Pleasant Plaza, Piazza. De här nya vapnen är förvirrande. Och tåget är precis här och åker förbi. Men jag vill inte dö, tack. Jag vill gärna överleva. Minis, tack. Vad är det här? Det är någon shieldbreaker M. Okej, jag har ingen aning vad det ska betyda. Det är en shop han nian för, tror jag. Det är några ikoner. Jag har råkat ta fel vapen först. Oh my god. Någon grapple grejs. Okej. Okay. Och sure. What the heck är det här? Va? Run and gun ranger. Va? Vad ska det betyda? Vänta. Grind? Yo. Det är någon här inne. Jag hör. Och där är någon. Okej, de är döda. Tackar. Jag vet inte vad alla saker är. En mending machine. Här kan jag köpa med guldet, ja. Men jag vill inte den här båten innan du är utanför cirkeln. Och här är någon strand. Och en till sån här grapple thingy. Här kan man spela fotboll minst på stranden. Det är lite fint här bredvid bron och allt. Men den här båten... Den verkar sick, alltså. Hello. Eller är det så här NPC:er? Jag tror det är NPC:er som är här. Ja, där. Nej, de såg mig. Hej då. Hej då, suckers. Okej. Jag är inte van med NPC:er i Fortnite. Vi är topp 30 i alla fall. Men, nej. Jag hör folk här ovanför eller någonstans. Vilken hjälp har inte du? Oh my god, det är mecha team. What the heck, vad mycket hjälp du hade. Okej, jag tror det var en bot eller en riktig spelare. Det var ingen NPC i alla fall. Att tåget är på väg hit just nu, men du kommer åka utanför zonen. Så jag kan inte ta tåget tyvärr. Och någon är på tåget. Vill du verkligen vara på tåget när du åker utanför zonen? Alltså jag sköt den här personen riktigt hårt. Och någon rift. Där, och ända där borta. Loot Island. Det bara finns en random island som kom fram i en rift. Jag får faktiskt ta den här bilen då. Vroom vroom. Wait, what the heck? Det ligger legit en hel ö som bara kom fram. What the heck? Jag fattar ingenting. Det är jag och 8 andra. Och den här jeepen. Åka till något bättre ställe. Mina coola fordon, I guess. Alltså vad betyder alla de här cirklarna? Jag måste få en förklaring. Ha, hur kan du panga mig så mycket? Alltså, va? Den där shotgunen suger. Det tar jättelång tid att skjuta igen eller någonting. Attans. Nej, det där var intressant. Och bara för att jag köpte hela Battle Passet och visade allting och faktiskt gjorde bara för Griffin. Det var bara för det var kul. Så får ni prenumerera, dela videon och likea och sånt. Så kan jag faktiskt
inte gå minus på den här. Och om ni vill se mer kapitel 5 så skriv det. Nu har jag varit sjuk i veckan nu, så det inte kommit någon video tills nu. Och jag skulle komma ut en annan video, håller på att redigera. Men sen kom Fortnite kapitel 5. Jag bara, jag måste göra det här nu när det är nytt och precis kom ut. Så att jag har inte blivit Fortnite YouTuber, varför det kommit två i rak. Jag bara råkar vara sjuk i hela vecka. Och sen vi råkar nästa gång vara här. Men ni får det bra, så ses vi. Vill ni prenumerera? Och tack till alla members.